Tjena, tjena guys. Välkommen tillbaka till en ny video. Denna gången så hittar jag sånt här nu. Nära Teleborg. Kossor. Kan ni se? Kossor, nu njuter vi av dem. Yes. Ser ni, finns det kossor? Fint. Hej kossan. Moo. Moo. Det här är en vit. Som ni kan se. Fina djur. Och där uppe också. Oj, vad händer nu med bilden? Så där finns det också. Hej kossan. Vill du vara med på YouTube? Där är den. Fint. Jag gillar kor. Vad tycker ni om kor? Får ni gärna lämna en kommentar. Kor på Teleborg får jag äta. Moo. Oj. Fina djur. Kossleringarna. Yes. I naturen. Trevligt. Som ni ser, tummen upp. Mm. Snälla djur. Yes. Ja, så är det guys. Jag har gått den här vägen. Yes. Oj, nu är det insekt. Inte trevligt. Ja, men då får jag tacka för er som tittar på denna video. Säger jag gilla, kommentera, prenumerera, sätt på ringklockan, dela, så missar ni aldrig nästa video. Prenumerera på kurserna. Hej då. Moo.